Ja, god morgon. De få som har släppats hit. Det vi ska göra idag, vi ska fortsätta lite med funktionerna. Titta vad som händer till exempel om man skickar array till och från funktionen. Och sen ska jag säga lite om Allegro-biblioteket. Det har alltså att göra med inlämningsuppgift nummer 6 här. Att, inlämningsuppgift 6 då, som är nästa vecka om jag inte minns alldeles på året. Det är alltså ett spelbibliotek som heter Allegro som man kan använda för att göra spel av olika slag. I första hand två dimensionella spel som alltså inte tredjedimensionella spel utan till exempel olika typer av spel. Och ni ska göra en liten enkel uppgift där. Och jag ska prata om det. Och sen, om vi hinner då, så ska vi komma in på hur man jobbar med filer på disken med hjälp av det vanliga standard IO-paketet som vi använder för att läsa och skriva med hit. Okay. En sak när det gäller funktioner, vi ska bara ta ett litet exempel. En funktion som heter udda, som returnerar sant om ett tal är udda. Och falskt om det är ett jämnt tal. Vi ska alltså skicka ett tal till. Är det udda eller jämnt? Ja, om det är udda, ja, då är det sant att det är udda. Det vill säga att man ska kunna ha en variabel, låt oss kalla den x. Och så har x ett värde om så. If udda x, det vill säga om x är udda. I så fall, ja, till exempel kan vi skriva ut att det var ett udda. Och hur avgör man om ett tal är udda eller jämnt? I sekunder, på enklaste sätt. Ja, en sak man kan göra är att använda moduloperator. Om man tar talet modulo 2, ja, då blir resultatet heltalsresten om man delar med 2. Och är det ett jämnt tal, ja, då blir det helt alltså resten noll. För då går 2 jämnt upp i talet. Det är ju det som är ett jämnt tal. Men om det är udda, ja, då blir det 1. Så tar jag talet modulo 2. Ja, om det blir lika med 1 så är det udda. Och då försöker vi skriva den här funktionen. Till att börja med ska jag returnera int. Den ska heta udda. Den ska ta ett argument. Och i brist på annat så kallar jag det x här. Och ni kommer ihåg att det gör inget att det inte är likadant som det där. För att de namnen blandas inte ihop. Det här är ett lokalt namn i den här funktionen. Ja, då kollar vi. Är det udda? If x modulo 2. Om det är lika med 1. Ja, i så fall returnerar vi 1. I annat fall returnerar vi då. Så enkelt var det. Och som jag nämnt tidigare så är det ju kanske lite onödigt att göra en insats av det här. För att om x modulo 2 verkligen är lika med 1, ja, då blir ju hela det här uttrycket sant. Om det inte är lika med 1, ja, då blir det falskt. Och vi skulle alltså kunna returnera värdet av uttrycket direkt. Det vill säga, hela den här rutan här kan ersättas med om man vill. Return x modulo 2 är lika med 1. Kommer att funka precis likadant. Och det är till och med så att man i och med att C då inte har någon speciell datatyp för sant och falskt, i alla fall en lite äldre dialekt då, så skulle man kunna skriva så här. Return
x modulo 2. För det blir ju just 0 eller 1. Och om det är 1, ja, då är det ett undantag. Vilken av de här tre varianterna är bäst då? Mot förslag på vad som är bäst. Eller i alla fall på vad som är sämst. Jag skulle påstå att den första är bäst för att den är tydligast med vad den gör. Ja, det kan jag hålla med. Det här, i och för sig, när man är van programmerare så tycker man kanske att det här är ungefär lika tydligt. Hur är det med den här sista då? Alla funkar ju. Så det handlar ju om vad som är tydligast och vad som är lättast för människor att förstå. Jag skulle säga så här att den sista inte är så bra. Och varför är inte den bra när den nu funkar? Jo, visserligen är det så att heltal används som sant och falskt i sig. Men när man tänker på det, alltså rent konceptuellt för oss programmerare, så är ju heltal 1, 2, 3, 7, minus 8 en annan sak än sant och falskt. Och jag tycker att här ser man ju tydligt att ja, det är heltal vi räknar ut. Det råkar vara 0 och 1, men vi returnerar ett heltal. Och då, för mig som läsare, är det inte alls lika uppenbart att det är sant eller falskt jag returnerar. Däremot, om man jämför med och ser om det var lika lätt, ja, då är det ju tydligt att det är sant eller falskt som jag returnerar. Så att jag skulle nog rekommendera att man undviker den där och sen väljer en av dem där. Och den där är ju kanske allra tydligast. Om man tittar på prestandamässigt där. Det gör ingen skillnad alls. Och slår man på optimering i kompilatorn så kommer den att generera exakt samma kod. Ja, kompilatorn är så smarta. Ja. Dessutom är det så att själva funktionsanropet kommer att vara många, många gånger dyrare, alltså ta längre tid än de här små grejerna som vi gör i den här funktionen. Så det är försumbart i sammanhanget. Och optimera särskilt kort. Okej. Låt oss ta en lite mer avancerad funktion. Nu ska vi göra en funktion som byter plats på två tal. Jag har i till exempel min mainfunktion 2.12, jag kallar dem A och B. Och då blir det ju två stycken variabler på det här viset som man kan rita upp som små lådor. Och sen ska vi ha en funktion som byter plats på. Och vi kan kalla funktionen för swap. Det betyder ju byt plats på engelska. Och då ska jag börja med att göra fel här. Jag säger i main som går här. Så, byt plats på A och B. Och om ni har hängt med på det här med pekar och sånt så kommer ni att kanske redan nu och se varför det här inte kommer att fungera. Men jag ska försöka skriva funktionen i alla fall. Jag skriver. Och vi ser att den returnerar inte något här, så att jag behöver inget speciellt returvärde, så jag skriver void. Och så kallar jag den för swap. Och så var det två stycken heltal. T1 och... Nej, så kunde man inte skriva. Så måste man säga. Sådär. Jag kunde ha kallat dem A och B om jag hade velat, eller kort och vägt, eller något som helst. Och så ska jag byta plats på två tal. Hur gör man när man byter plats på två tal? Mellanlagrar värde i en. Precis, mellanlagrar är en extra variabel. Om jag har två bilar parkerade på två parkeringsrutor för att kunna byta plats på dem, ja, då måste jag ha en tredje parkeringsruta där jag kör iväg den ena bilen först. Och sen flyttar jag den andra till den nu tomma platsen. Och så tar jag den temporärlagrade bilen här på den extra rutan och kör till den nu lediga platsen. Så att jag kommer att behöva en
kallar den för temp. Många tycker om att kalla sina variabler för temp. Men det här tycker jag är ett av de få fall där det faktiskt är ett bra namn. Annars bör man försöka hitta på något mer beskrivande namn än temp. För att ja, nästan alla variabler är någon mening temporära. Och det vi ska göra alltså, om jag ritar lite grann här nere då, det är att vi har temp, vi har T1 och vi har T2. Och så lägger jag dit lite tal, 17 och 42 till exempel. Och vad sa vi? Ska börja med att flytta T1 till temp. Nu är det inte ledigt här i T1, men jag har sparat undan talet så att jag kan skriva över det. Och då kan jag ta T2 som nästa steg och skriva över här. Och sista steget då är att kopiera tillbaka temporärvärdet här hit. Och nu står det 17 där. Och då har vi plats på som man ska. Och då skriver vi programkoden för det. Och det blir ju tre stycken tilldelningssatser här. Först temp är lika med T1. Vi ska kopiera T1 i temp. Sen T1 är lika med T2. Och sen till sist T2 är lika med temp. Den där byter då plats på T1 och T2 och funkar som det ska. Men då är då frågan. Jag lägger in ett par tal här. Det kan ju ha varit just 17 och 42 som jag hade där borta som exempel. Om jag nu anropar funktionen med meningen och tanken att den ska byta plats på innehållet i avbiten. Ja, kommer den att göra det? Varför kommer den inte att göra det? Skickar en kopia på vägen. Ja. Det kommer då call by value heter det. När jag anropar swap, ja, jag räknar ut vad A, det här uttrycket som står här, nu är det lätt att räkna ut. A innehåller 17. B är också lätt att räkna ut. Det är 17 och 42 här. Och så skickar jag inte variablerna A och B eller något sånt, utan jag skickar värdena 17 och 42 hit bort. Och då är ju T1 och T2 och temp lokala variabler i den här funktionen. Så att här håller jag på att byta plats på T1 och T2 glatt. Så det funkar jättebra. Det är bara det att det var ju ingenting med A och B att göra. Så att om man nu verkligen vill byta plats på A och B, ja, vad får man göra då istället? En pekare till A och B. Ja, eller två pekare, en till varje. Man skulle ju kunna stoppa in all den här koden här och byta plats direkt. Och man skulle också kunna missbruka makron här för att göra swap-kod. Men det vi ska göra nu är att skicka pekare istället. Så att vi gör en ny version av swap. Låt oss kalla den OK-swap. Då, så får ni komma ihåg att den som bara heter swap är fel swap. Och då ska jag då ha två stycken pekare till heltal. Int stjärna P1 kan jag kalla den. Och int stjärna P2 kan jag kalla det. Och hur ska anropet se ut om jag går tillbaka hit till mainfunktionen? Jo, jag ska anropa OK-swap. Och så ska jag skicka med inte A och B som jag gjorde förut, utan alltså pekare till A. Och tecken A, och tecken B. Det som då skickas till funktionen där borta, ja, det är ju en pekare till A och en pekare till B. Och egentligen så är det minnesadresser då, skulle jag sagt. Vi ritar det som bil. Och här borta, här har vi ju nu våra lokala variabler. Vi har P1 och vi har P2. Och om vi ritar vad som händer i anropet, ja, eftersom vi skickar pekaren till A som första argument, så hamnar den i P1. Det vill säga att P1 kommer att innehålla en pekare här nu till A, och P2 kommer att innehålla en pekare till B på det här viset.
i den här funktionen och ja, nu ska vi byta plats på A och B. Det kan vi göra för att nu har vi våra pekare dit bort till de riktiga variablerna A och B. Behöver vi en tempvariabel den här gången också? Ja, det behöver vi för att även om parkeringsrutorna med bilarna nu är någonstans där borta och vi har pekare till dem så måste vi ändå ställa en av bilarna på en extra ruta. Så att jag behöver en variabel här som heter temp igen. Ska den vara en pekare eller ska den vara en int? Jag ska ju ställa en bil på den så att då måste det vara en riktig parkeringsruta. Inte bara pekare till någon parkeringsruta. För vilken parkeringsruta skulle jag då peka på? Jag har ju bara två stycken. Så att jag behöver en tredje parkeringsruta. Vi kallar den temp. Och sen ska vi göra precis samma sak som vi gjorde förut då, med våra tre förflyttningar. Vi ska ta först innehållet här i A och kopiera hit. Det här blir steg ett. Och då ligger alltså plötsligt 17 här. Sen ska vi kopiera innehållet i B till A, det är steg 2. Och steg 3 är att flytta eller kopiera innehållet i temp till B. Så att första steget står 17 där, andra steget kommer att stå 42 där, tredje steget kommer att stå 17 där. Och då har vi faktiskt bytt plats på innehållet i A. Då ska vi bara skriva programraden här som gör detta. Och då får vi komma ihåg att en del av de här variablerna är pekare. Och en del är inte pekare. Men ritar jag ut vad de heter? Ja, den här heter ju temp, precis som jag har skrivit. Vad heter den här variablen? Ja, den heter ju A förstås. Men om vi nu är borta i OK-slopp där och jobbar, vad heter den då? Stjärna P1 skulle jag kalla. För att följ pekaren P1 inte pekar. Så den heter stjärna P1. Och den här heter då stjärna P2. Och då gör vi precis samma sak som vi gjorde nu. Med stjärna P1 och stjärna P2 istället för några andra variabler. Så att första steget var att till temp så ska vi kopiera innehållet i stjärna P1. Nästa steg är att kopiera från stjärna P2 till stjärna P1. Alltså stjärna P1 tilldelning, stjärna P2. Och sen till sist då stjärna P2 är lika med temp. Tycker man att det är konstigt, det är stjärnor på en del ställen och inte annan så, det är ju inget konstigt egentligen för temp. Då har vi parkeringsrutan precis här. Men P1 och P2, då är det pekare till parkeringsrutan. Okej. Frågor och kommentarer på detta? Det är alltså som vanligt att ska jag ändra en variabel som jag har i en funktion här genom att anropa en annan funktion. Ja, antingen så får jag göra en ren tilldelning, så att om jag har skrivit A är lika med F någonting, då får jag ju ett värde till A. Men om man ska skicka funktionsargument och ändra på innehållet i de variabler man skickar som funktionsargument, då måste man alltid skicka pekare. Så att den andra funktionen har möjlighet att komma åt de lokala variablerna. Okej? Vi ska ta ett annat exempel nu med funktioner och det är poster. Vi har ju redan sett att man kan returnera poster från en funktion. Till exempel om man vill bara returnera flera olika värden. Men låt oss ta ett litet annat exempel här med punkter som har en x-koordinat och en y-koordinat. Och sen så ska vi skriva en funktion som givet att man skickar in två stycken koordinater så här, eller två stycken punkter rättare sagt, med två koordinater var.
y1, x2, y2. Så ska funktionen returnera mittpunkten på linjen mellan dem. Returnera skriver. Det vill säga det vi behöver göra är att ta genomsnittet av x1 och x2 och av y1 och y2. Det ska funktionen göra. Men den jobbar inte med heltal eller doubles, utan vad den gör är att vi skickar strukta poster som innehåller x och y. Punktposter. Det ska vi göra. Jag börjar skriva ett program. Och det första jag gör i programmet, och det kan jag göra här borta. Ja, jag har lite include i början. Det kan vi ta med också. Strio.h. Men sen skapar jag den här då, posttypen strunt. Punkt kan vi kalla den. Med double x. Och bara för att visa att man faktiskt kan göra så där som jag inte tror jag har visat förut. Så skriver jag double x, y. Då, så att vi definierar x och y på en gång. Och sen ska vi då göra en funktion. Men vi tänker oss att vi lämnar lite plats. Och så gör jag en main-funktion. Det jag vill ha är två stycken punkter till att börja med. Jag kan kalla dem ena punkten och så ger jag lite startvärden. -7, 12,5, det är en typisk punkt. Och så gör jag en... Nej, jag glömde att skriva struktpunkt. Strukt punkt ena är lika med -7, 12,5. Och sen skriver jag struktpunkt andra. Och det får också några värden, låt oss säga 13,2 och 3,14. Det stämmer inte alls med den där bilden jag ritat där. Det struntar vi. Och sen vill jag ha en strukt punkt mitt. Eller mitten kan vi kalla. Och det jag vill göra är alltså mitten tilldelas, och sen anropar jag en funktion som vi kan kalla för hitta mitten. Eller hitta mittpunkten. Och så skickar jag med ena och jag skickar med andra. Så. Och då ska jag alltså returnera mitten. Och sen kan man ju då, om man vill, skriva ut mitten här. Procent f, procent f. Så får man koordinaterna. Och då är det mitten punkt x, mitten punkt y som vi skriver ut. Okej. Okay. Nu ska vi noll. Slut på funktionen. Och så har vi den där hitta mittpunkten funktionen. Ja, den jobbar enbart med punktposter. Den tar emot två stycken som parametrar och returnerar det som resultat. Så att då skriver jag strukt punkt hitta mittpunkten. Och nu blir det som det ibland blir, att när man har väldigt långa lister med argument och långa funktionsnamn, så får man ibland flytta om koden på något vis så att det blir snyggt och läsbart. Jag gör på det här viset. Struktpunkt p1, struktpunkt p2. Det är de två argumenten. Och sen, för att få lite variation, så sätter jag den där klammen på en egen. Då. Det kan man också göra. Det blir ofta bra om man håller sig till en stil i hela programmet. Så att det inte sätter blickar på olika ställen. Det kan man inte fundera. Ja, vad ska den här funktionen göra? Den ska alltså räkna ut mitten. Vi börjar med att skapa en resultatpost. Strukt punkt resultat. Då har vi alltså en
någonstans att lägga resultatet. Så att nu har vi tre stycken punktposter vi jobbar med i Hitta mittpunkten. Och vi har tre stycken här i mig. Så det är sex olika punktvariabler som ligger på olika ställen i det här programmet. Och då räknar jag ut. Jag skriver resultat.x är lika med p1.x plus p2.x. Och sen delar jag med 2 för att få mitten emellan dem. Det är ju samma sak som medelvärde mellan dem. Nej, vad är det som är fel? Ja, det blir inte rätt i alla fall. Nej, jag har ju glömt parentesen. Något annat? Nej, i så fall är det oavsiktigt om jag har mera fel. Men med tanke på att jag fick 7 plus 2 plus 1 till 9 igår. Resultat.y är lika med, ja, samma sak där, p1.y plus p2.y delat med 2. Och då har jag alltså i variabeln resultat lagt svar. Och nu ska jag returnera det. Ja, då är det som vanligt när man returnerar något. Jag skriver helt enkelt return och sen namnet på variabeln som nu innehåller resultatet. Eller ett uttryck vilket som helst, men det är lite svårt att göra postuttryck på ett bra sätt i det här fallet. Ja, så ser det ut. Och då kan man se det som att egentligen finns det nu en sjunde plats där vi kan lagra en sån här punkt. En sjunde variabel. Och det är liksom själva returvärdet som skickas tillbaka. Även om kompilatorn kan optimera den extra mellanlagringen här att ta på. Okej. Och ni ser att när vi har poster, då är det inga problem att vare sig skicka dem till funktioner eller returnera dem tillbaka. Det är precis som att om jag returnerar heltal, om jag skriver return 7, ja, då skickas ju liksom hela 7an, en kopia på hela 7an tillbaka. Här skriver jag return resultat, det är en hel post, ja, då skickas hela posten med x och y. En kopia på det. Så att poster kan skickas fram och tillbaka utan problem. Men när vi kommer till arrayer, ja, då blir det ju som vi vet lite svårare. Det går inte att skicka arrayer till funktioner som argument hur som helst och inte att returnera dem heller. Är det några frågor på det här punktexemplet innan jag suddar ut det? Låt oss göra en funktion som beräknar medelvärdet av alla talen i en array med flyttal. Jag har i funktionen main här borta. Så har jag en, låt oss säga att det är doubles. Jag kallar det en A. Och så är det då, låt oss som exempel ta 5 platser i det. Och sen fyller jag på en del. A0 får värdet 3,14. A1 får värdet 7,0. A2 7,7. A3 minus 9,66. Och sen bara för att visa att vi kan skriva väldigt stora tal. Jag skriver 2,14e76. Det betyder alltså 2,14 gånger 10 upphöjt till 76. Och så hoppas vi att även så stora tal kan lagras i datorn. Och så ska vi räkna ut medelvärdet. Jag vill ha en variabel som då heter medel, är väl ett bra namn.
hittar mina variabler som jag har här. Ja, här har vi A med alla sina värden. 3,14, 7,0, 7,7, minus 9,66 och 2,14 gånger 10 upphöjt till 76. Och så har jag variabeln menen, som också är en double. Och tanken är alltså att jag vill ha genomsnittet i det. Och låt oss börja med ett försök. Jag skriver medel är lika med. Och så kallar jag funktionen AVG bara för average. Den borde kanske heta array average eller något sånt. Och så skickar jag, som man tycker man ska, arrayen A. Och då ska vi se vad det är som händer när jag skriver där i mitt program. Ni kommer ihåg att skriver jag namnet på en array i mitt program, så i de flesta fall så kommer det att omvandlas till en pekare till första elementet. Där. Och det gäller även i funktionsarop. Vi har sett till exempel att vi använder det i getS. Så att det som skickas till funktionen AVG här borta, som vi har här, den ska returnera en double. Den heter AVG och den ska ta emot någonting här. Det som den får är alltså en pekare till första elementet. Som hamnar i vad nu parametern kommer att heta här. Jag kan ju kalla den A även här. Och vad är det för datatyp på en pekare till första elementet i den här arrayen? Jo, det är ju pekare till dubben. Så att det här är rätt typ på parametern som arrayen A faktiskt tar emot. Okej. Okay. Så ska vi räkna ut medelvärdet och jag börjar med att summera här för att det är det man behöver göra då för att ha någonting och sedan dela med 5 som man får med. For int i är lika med 0. Så i 0 börjar man med. Okay. I så länge som i a. Ja, hur vet jag om jag ska sluta? Hur vet jag hur många tal det finns i den där arrayen som A pekar på det första elementet i? Du får skicka med det med parametrar också. Ja. Det finns ju inget sätt att se. Det enda jag har här borta att jobba med är en pekare till någonstans i minnet. Och till exempel minnesadress 7012. Ja, det är inte så lätt att veta hur många tal som man sen ska summera, för att man vet inte hur många det är. När det gäller getS och printF och de här som också får strängar, det vill säga rejer som argument. Och i de fallen har vi ett speciellt avslutningsvärde, så man ser på det vår strängen tar slut. Och vi skulle kunna göra samma sak här och säga att till exempel minus 1 eller 0 eller någonting är avslutningsvärde, som betyder att nu tar talen slut. Men då kan vi å andra sidan inte lagra just det heltalet. Så det man brukar göra är att man skickar med antalet. Det vill säga, jag lägger till en parameter till här. Istället för bara double för en A så skickar jag med en int. Och till exempel kan den heta antal på det här viset. Och sen får jag här borta då se till att skicka med 5 som är antal. Vi har det. Och nu då, tillbaka här borta. Ja, då kan jag loopa så länge som i är mindre än antal. Då går alltså i igenom värdena 0, 1, 2, 3, 4. Och i varje varv i den här loopen, ja, vad är det vi ska göra för något? Vad ska vi göra för varje plats i rejen? Ja, vi ska lägga till
det aktuella talet till variabeln summa. Jag kan rita ut summa där också, så att vi ser att det var variabeln. Och sen har vi variabeln i också, bara så det är fullständigt. Jag skriver summan, man skulle kunna skriva summan är lika med summan plus a index i. Eller så skriver man plus lika med a index i på det här viset. Funkar det. Och när jag har summerat ihop allting, ja, då returnerar jag summan delat med antalet. Return summa delat med antal. Sådär. Och jag ser att jag ska summa på ett ställe, alltså en summa över antalet. Return summa genom antal. Och så är vi klara. Vad hade hänt om den här hade varit lite större? Det till exempel står 6 där. Men vi har fortfarande bara 5 tal som vi har lagt in. Ska inte räkna med den sista? Ja, nej, då ska vi inte räkna med den sista. Så vi skickar fortfarande med 5. Okej. Okay. Frågor på det. Kan man inte byta ut för något count av indexin? Count A-index, du menar size of it. Ja, istället för 5, okej, kan man skriva lite här, så kan man ju skriva. Eller kan man skriva så här, vi kommer ihåg size of operator. Om jag skriver size of A på det här viset, jag tror inte man behöver parentesen ens. Ja, det här blir inte riktigt rätt. Till att börja med så räknar den i bytes, eller egentligen char-storleken. Så att om varje double är 8 bytes så 6 gånger 8 är 48. Så att vi måste dela med till exempel size of A klammer 0. 48 delat med 8 blir 6 gånger 8. Så att då får jag tillbaka 6 här som verkligen är antalet element. Så där kan man göra. Eller, det blev ju egentligen inte riktigt rätt nu. För att nu är ju storleken på array. Vi såg just att det blev 6 här. Så att i det här modifierade varianten av programmet, ja. Då måste jag fortfarande kolla reda på hur många som jag faktiskt har använt. Det är ju bara 5 platser i rejen som jag använder. Så här får jag se till att skicka 5. Så att jag skriver eller inte. Men om man vill ha verkligen storleken, om man har fyllt på den, då är size en bra variant att använda sig. Yep. Men det är väl ofta så när man fyller den här i början, då gör man det via någon loop eller någonting, och då ska man ju ha en räknare som håller reda på hur mycket man fyller. Om man läser in tål här så fyller man ju på och håller reda på hur många man har lagt i. Precis. Då har man ju ändå, man måste ju ändå ha variabler som man har reda på hur många man har fyllt på. Låt oss nu när vi strax ska gå på rast lägga till eller göra ett litet problem. Vi tänker oss det här med FGTS. Det var ju lite krångel att jobba med det. Till exempel, vi var tvungna att ta bort radslutstecknet som ibland ligger kvar. Och det var lite mycket saker man ska skicka med. 3 olika argument till FGTS. Så låt oss göra en funktion nu som bakar in det här. Jag suddar ut det här exemplet om ingen har någon fråga på det. Så ska vi prova på en annan sak. Jag ska göra funktionen smartfgts här. Jag vill inte ha några
argument till, utan man ska bara anropa smart FGDS. Till exempel i mejlen här borta. Så ska man kunna skriva printf, du skrev %s. Och så anropar jag smart FGDS för att läsa in den ramen. Det som kommer att hända här, det är ju som vanligt att vi ska anropa printf, men vi måste börja med att beräkna argumenter, och det innefattar ett anrop här. Så att det kommer att se ut så här, först har programmet still och så skriver jag hej hopp, utropstecken. Smart FGTS läser in den raden och sen så kommer en utskrift. Du skrev hej hopp och sen blir det två utropstecken, dels det jag skrev där och dels det där utropstecken. Så ska programmet funka. Och vad gör vi då i Smart FGTS? Jag väntar lite med att skriva datatypen här. Så ska vi bestämma vad det är. Men jag vill ha en variabel här där jag kan läsa in raden. Låt oss kalla den rad. Och så tar jag till lite grann, 100 kan jag säga. Plus, jag skriver så här, +1, +1. 100 platser för tecken på en rad, plus radslutstecknet som ju FGDS lägger in, plus en nollbyten på slutet. Och sen då gör jag FGDS. Rad size of rad std:in. Jag vill läsa från vanliga standardinput. Och så när jag har gjort det så ska jag ta bort det här radslutstecknet, om det finns ett radslutstecken. Så att längd stavar fel. Jag anropar strlen på rad och rad så att jag får hur många tecken jag läst in. Och sen kollar vi om sista tecknet verkligen är ett radslutstecken. If rad klammer längd minus 1 är lika med ett radslutstecken. Ja, det blir ju normalt, men om man skriver in en för lång rad så kommer radslutstecknet bli på det. Ja, då ersätter jag detta radslutstecken på längd minus 1 med en nolla så här. Och då har jag fixat till en rad utan något extra radslutstecken som ligger och skräpar. Och sen då, från smart FGTS så vill jag returnera den här raden jag just har läst in. Så jag skriver return rad. Och då kommer min fråga. För det första, vad är datatypen här? Alltså vad är returdatatypen för smart FGTS? Och min andra fråga, funkar det? Det får ni fundera på i rasten så tar vi det. Okay.